Oh, wow. Hoppa inte. Oh, kolla över oss. Det är en massa vines och sånt. Kolla där borta, ser du bakom dig? Det var där borta, den railen. Det var där jag trodde att det var. Om du ser. Ha! Eller, var? Rakt fram. Men om du har var det där nere? Ja. Aha. Om man ser det där borta ifrån. Om du kollar höger upp så är det typ där borta var basen någonstans. Ja. Okej. Suck it! Inte bra. Inte bra saker uppe. Oh shit, shit. Det är så... osynliga skeletons och saker. Gå ner. Varför? Vad händer? Gå ner. Shit. Okej, det är mycket skeletons och skita. Oh, det är springande skeletons som med typ saker. Oh, de droppar bra saker också. Försiktigt. Oh, nice. De droppar... Ghost... What? Det är konstigt. Oj, sån. Shit. Jag råkar kasta en sån. Men... Den här skeletonen har också jump boost. Ja. Okay, oh my god, jump boost är awesome här ju. Man kan bara hoppa upp överallt utan att använda ladder så skit. Combat supplies low. Ooh. Coal. Wood. Sweet lemonade. Så där. Massa regen potions. Oh boy, jag måste ha regen potions. Jag kommer ner nu. Kommer ner. Vad är det? Jag kommer till dig, vänta lite. Jag gick upp, jag tror jag var där uppe. Okej, jag ska se. Där. Okej, där är du. Här inne. Oshie, jag blockar för det. Här. Regen potions. Jag har ingen pickaxe kvar. Har du någon extra wooden pickaxe? Jag har lite trä så vi kan göra en. Ja, det har jag med. Det har jag med. Jag kan göra den. Jag gör den. Min skylt är asbra. De här droppar ganska... De har en ghost slime. Vad är det här? Det är typ någon fire aspect slime ball. Men nej. Detta ser... Oh, sköt jag dig? Nej. Det är bra. Är det de droppar slime balls? Ja. Undrar vad det är där inne. Lapis. Okej, vi kan hoppa in här nu. Gick det bakom dig? Ja. Okej, ta sönder den här. Här är spanen. Ja. Jävlar, jag är level 25. Nej, det är väl 9. Okej, det verkar som att... hugg här under lapisen. Det är en kista här, det är en dubbelkista. Vi kan inte förstöra lapis, vänta. Vi måste bara slå sönder det. Det här kommer ta en stund. Ja. Vänta, jag har den här. Ah! Oh. Power 5. Oh my god. Jäklar. Och vi har fortfarande ingen anvil i närheten. Vi borde ta Infinity och Power böcker speciellt. Ja, kraft. Jag har knappt någonting i min inventory kvar. Glömde lite saker. Oh, jag har fjäderfall X. Oh, nice. Oh my god. Flamma, nej, vi tar oändlig, tror jag. Flamma behöver vi inte ta. Nej, jag tar punch 2 också faktiskt. Ja. Så det kommer vara bra att ha. Vi får ju massa ghost XP, eller hur många XP bottles har du? Bottles har jag bara 8, tror jag. Ja. Okej, jag har 28. Vi har ju fått liksom massor med det, så ja. Egentligen behöver vi bara anvils. Ja, men det fanns väl en anvil? Har vi inte fått en anvil innan? Jo, vi har fått massor. Det har funnits redan i början. Han har typ Thorns 1000 på sig.
kan vara nere. Eller kaktus. Kan en zombie kaktus. Ska vi gå ner igen? Ja. Tror inte det är någon annanstans vi kan gå. Jo, det fanns stegar högre upp. Där uppe, kolla där borta. Det är massa wines där borta. Ja. Men om vi gick upp där så fanns det stegar som ledde ännu högre upp. Aha. Ska vi gå och lämna våra saker? Vi har ganska bra saker på oss. Ja. Finns det nya? Okej, så vi tar en liten snabb paus. Vi ska lämna våra saker. Och medan vi fightar den här uber-skeletonen som spanar någonstans. Som droppar sina saker. Yes. Plocka upp dem. Vad hade han? En kaktus med taggar 2. Nej, taggar X till och med. Ja. Fast man kan ju inte ha på sig den. Så det är skit. Men. Ja, så att ja, vi kommer strax tillbaks till några saker och... Ja. Bebe. Jo. Okej, okay, så att vi gick tillbaks till ett ställe där vi har massa böcker. Och vi tog med massa böcker, massa saker att enchanta och hämtade också en anvil. Så att vi kan göra våra grymma saker. Har du en pickaxe som inte är trä? Ja. Där är sten. Tack. Jag enchantar den. Okej. Ta rikedom. Okej, så nu är en galet bra pilbåge. Just det, pilbåge. Vänta, vad har mina jag har en slagböcker? Den är en pilbåge. Slagböcker? Vad är det? Jag tror... Ah, jag vet vad de är. Power? Ja. Tog du inte med dem? De är... Jag lämnar dem vid... Det stället du vet att du sprängde kisten. För jag la i massa saker där som jag inte skulle ha. Så la jag i någon bok. Men jag kan sticka och hämta det. Det var sant. Okej. Okay. Men ja, så att detta är vad vi gör. Vi bara enchantar saker och... Eller ja, inte enchantar utan gör saker. Så att om... Eller i försöker jag ta den på vägen sen när vi går tillbaka istället. Så slipper jag springa 2 gånger. Okej. Okay. Ja, vi kan gå hit. Ja, vi kan ta med den och bara... Flytta med alla saker. Ja. Vid det här stället jag dog i förra episoden så fanns det en... Eller ja, massor med enchanted table. Så att vi kommer kunna enchanta saker nu då. Som vår armor. Vilket är typ det viktigaste. Ja. Det är inga protection-böcker va? Nej. Ja. Okej, okay. Men jag antar att vi får åka tillbaka då igen. Ja. Ska vi kolla in... Det stället där vi dog och försöka få en enchanted table, eller vad ska vi göra nu? Alltså det hade varit bra, men i för sig har jag inte så mycket armor kvar, så jag vet inte om det är lönt. Eller har du mycket iron armor? Jag har allt förutom... Eller jag har 3 stycken chest plates, 2 stycken boots och en hjälm. Har du inga leggings? Nej. Okej. Okay. Alltså, det hade ju gått att ta ett enchant, fast vi kan väl få ett enchant senare ändå. Och vi ska, eller vet du det, vilken sån ska vi ta? Ska vi ta den där man hoppar sen då? Där man hoppar så högt. Oh my god! Nej. Det var dumt av mig. Okej, så jag lever. One shot. Nästan one shot. Den här pilbågen är grym. Tog du med en vid det här? Ja. Här är bra. Okej. Ska vi sluta rekorda? Nej, det är ingen idé. Oj. Eller jo, det är nog en bra idé för att vi har fortfarande en lång väg kvar. Och jag kanske blir inte rätt. Oh, nej, okej. 3-1-1. Okej, ska vi sluta kolla? Ja, bebe. Okej, då ska vi gå till det tredje stället.
Ja, och det heter Wilhelm Cliffs. Ja. Låter konstigt. Det låter skumt. Okej, okay, jag lovar. Request for bunker confirmed, accepted. Bla bla, have fun, Vex. Knuff 2. Knuff X. Ja, du kan ta det. Den där tian. Oh, här, nu är vi här uppe. Här uppe så, det var detta vi såg från, tror jag, kanske inte. Kanske verkligen inte. Ja, det är här, ja. Det är det vi såg. Tror jag det var. Ja. Eller? Nej, där borta var vi. Ja. Borta. Eller så kommer vi dit nu, där vi faktiskt gick upp. Ja, så kan du också. Jag tillbaka med det, jag tar. Knut. Jag tror det är vad som kommer hända här. Du får vara väldigt försiktig, så. Ja, jupp. Det märkte jag. Åh, oh, jag tänkte med någon mat och någon mat. Ja. Shit, ta det steg. Jag har inga blocks lite, har jag. Vänta, vi får se. Ja, tack. Nej, så. Jag får absolut inte slå den när jag använder. Oh my god. Vad är det som skjuter? Så. Ja, för om jag slår dig med mitt knuff 10-svärd så är det ju rätt lite. Ja, vad var maten? Mat. Du får hälften. Nice, tack. Okej, vi får ta bort en steg. Så, akta. Så. Okej. Upp. Här. Var det inte här vi var? Nej, det fanns det. Det här är skabelt. Ja. Hej, hej, hej. Här inne har vi massor med spawners. Det är ett bra ställe. Vi skulle kunna sätta upp en liten farm här en gång. Visst, det är bara två spawners. Vi skulle kunna hitta ett mycket bättre ställe, men... Ja. Vi missar ingenting nu, va? Så jag går och kollar om det var något här bak. Ja. Nej, det ser väl... Shit, shit, shit. Det var nära. Nej, det var ingenting då. Okej. Okay. Där uppe har vi någonting. På andra sidan. Ja. Har vi varit där? Nej, det har vi inte. Nej. Eller... Jag vet inte. Det skulle kunna vara vart vi egentligen behöver gå, jag vet inte. Här var vi väl innan. Ungefär. Jag lyste upp det. Nej. Jag vet inte. Det liknar detta. Ja, allting ser ut så likadant ut där uppe faktiskt. det här kanske är farligt. Jo, här var jag. Ah, shit, okay. Så kom du förbi. Ser farligt ut. Där lyste du inte upp någonting? Nej, jag gick aldrig upp hit och sen så såg jag att det var där nere och då gick jag ner igen. Här har vi inte varit i alla fall. Nej. Skeleton, creeper. Oh. Gå inte upp nu. Stegen är skitjobbig. Så. Okej, gå ner. Är ni mer stegar? Va? Det är för många stegar. Ja, här. Det här var här vi var. Och så kom vi in hit och så... Åh, så här har vi all skit kvar. Okej. Okay. Så... Vad gör vi nu? Det var väl ingenting här då, eller? Eller det är mer stegar här. Leder det inte någon? Det leder bara upp igen. Här... Här uppe har vi varit... Ja, det var där jag... Här var jag. Jag var... Här jag var. Ja. Yeah. Oh, go! Hej, hej, hej. Gå inte in. Okej, så. Ja, det var tre stycken spawners. Ja, det här är bra ställe för XP och Gunpowder. Ja.
Okej, okay. Så. Vi borde gå till det stället där man hoppar. Och försöka ta oss upp. Ah, finns det väg upp mer? Nej, men du vet. Den där vi trodde ylen var, eller vi tror. Vi borde satsa på den. Okej. Okay. Vad var det? Det var inte in här, nej. Frågan är vad denna... Vad det faktiskt vill att vi ska gå någonstans. Ja. Här är hoppet. Ja. Där gick du upp hit. Nej, jag gick alldeles så långt. Här kan det vara, här kan vara någonting. Men ser du ut som nu? Nej. Nej, ingenting. Ska vi bygga över oss? Jag vill bara kunna få lite, liksom, se hur det faktiskt ser ut här. Ja. Där borta, ser du längst bort där. Där det är helt mörkt. Ja. Det är dit vi måste, tror jag. Ja. Ja, jag är väldigt under, jag har inget trä. Det var vad jag försökte säga. Nej, jag har inte heller mycket trä. Åh, det var här vi missade, okej. Här har vi någonting. Har du några torches? 19. Sådär. Inget kol, inget trä. Trä har jag lite. Okay. Oh, akta! Oh, det var inget värre. Det är bara massor med pilar. Så det inte var typ en TNT trap. Gas tier. Det står hint. Oh my god. Spring. Oh my god, det ska jag skita nu. Okej, vänta. Det är en bok här. Leading research suggests that AMLOP may be partially responsible for death right here. What? Läs det här. Jag ser en glasbro där uppe. En AMLOP. Vad är det ens? Ingen aning. Okej, vad är det för creepers här? De är läskiga. Det är nog många creepers där inne. Ah, shit. Wow, Andy! Den kom hit. Ja, jag bara lys upp det då. Akta, Emil. Shit. Oh my god. The fuck, Andy? Akta, det är spanas där inne. Ja, det är såklart. Det är därför de spanar. Oh my god, jag hör pigmen. Oh, det är pigmen spanas. Uh-oh. Det här kanske är ett problem. Akta, vakna. Jag har han. Jag har inga torches, så jag kan inte göra någonting. Okej, vänta. Okej, döda dem bara. Okej, jag tar sönder. Nu sönder igen till. Jag är klar. Herregud, vad mycket health de har. Okej, bygg för här. Ja, okej, de kom inte ut. Är det något där inne? Ja. Det är några få potions och det är allt. Aj. Vad händer? What? Hur kan de nå mig?
De har typ förlängda armar. Fusk. Det är dåliga potions med. Ja. Återhämtning 1. Nej, tack. Okej. Okay. Men vänta, det där kan inte vara allt. Det här kan inte vara allt. Det är helt omöjligt. Vi måste ner hit. Har du mer torches? 10. Okej, okay, ge mig några. Oj, nu fick jag dem igen. Du måste slänga dem längre. Det är du som plockar upp dem för att du loggade in så. Först. Okej. Okay. Jag kan bara dricka en region potion. Ska du hoppa ner? Jag måste lysa upp skiten. Ja, jag tar också en. Hoppa ner. Sistu, spawner, level 1. Level 1. Okej, okay, ta det bort den. Shit. De drog mycket liv. Var det allt? What? Det här är jättekonstigt ju. Det kan inte vara allt. Oh my god. Kolla. Va? Det är Victor i monumentet. Va? Alva? Ja, där. Oh, ja. Vi hittade det. What the fuck? Frågan är hur man kommer dit. Det borde vara en... Där uppe, ser du glasbron? Jag tror att den leder dit. Eller så är det den man går på för att komma till en intersection som jag kommer ihåg. Okej, okay, men... Det finns mer ladders här, kolla. Ja. Jag tror bara det var den där kisten där dock. Ja, jag med. Det här kanske är vägen till ett nytt ställe också. Det är liksom nästan... Ah! Man nästan anar det som att det är ett sånt annorlunda ställe. Några blocks. Ja, det har jag. Eller va? Vad sa du? Blocks. Så, bra. Vi ska ha en hälsopotion. Så, okej. Okay. Hur kom du upp dit? Hoppa. Oh, här har vi ull. Här har vi ull. Allvar? Ja, vi har en creeper spawner och jag har och creeper som rider på spindlar och jag har inga torcher fortfarande. The creeper. Kan inte creeper spränga spawners? Jo. Jag ser inte någonting, något hot mot att gå in och bara hämta ullen. Nej. Det var en liten labyrint att komma hit. Ska vi se. Yes. Purple. Nice, tar jag. Okej. Ska vi gå tillbaka och lämna direkt då? Akta, akta zombie! Oh my god. Det var du. Du har ingen mer trä, va? Nej, jag har ingenting nästan. Inga blocks. Jag känner att... Ja, det är lika bra att gå tillbaka. Vi kommer tillbaka hit senare, antar jag. För att... Här kan man se monumentet bättre. Ja. Frågan är hur man kommer över dit. Vad är meningen? Eller vart ska man gå härifrån? Ja, men tror du inte att det har att göra med det där stället där man ska upp så högt? Och hoppar skithögt. Ja, just det. Ja, det kan det ju vara. Ja, det kan det vara. Och så går man över där. Ja, det är helt klart. Ja. Ska vi... Oh, här har vi en... Akta. Jo, jag vet.
Varför dör de där? What? Shit, han brukar hitta väggen. Bara gå därifrån, bara gå därifrån. Okej, ska vi sluta rekorda här? Ja, jag gör det.